handlänk, har du inte sett till den där länken till cykelkedjan? Nej, du får sköta om dina grejer. Kom nu. Ja, men det är inte gott. Jag har gjort snö här och grejer. Det är ingen massa sånt här. Nej, kom nu Bengt, så gör vi ordning det här först med näringskedjan. Ja visst ja, ta näringskedjan snabbt då. Ja. All right. Då har vi först växten, bladet här. Bengt, ja, bladet som, ja. Som då sorken får äta. Ja. Då har vi den, två länkar. Och så räven, han har fått mjäll. Ja. Räven eller det. Mjällräv. Ja. Och... då äter räven sorken, ja. Ja. Och så kanske större djur kommer och äter räven. Och då blir det en kedja. Jaha. Ja. Men om man nu skulle göra till exempel, vi tar bort räven. Vi säger att vi skjuter alla rävar som bor här i närheten. Ja, men det är fult gjort. Ja, men vi säger att vi gör det. Ja. Som experiment. Ja, då måste det ju bli så att det blir mer sorkar. Ja. Det blir sorkar så mycket de orkar. Ja, och sedan när sorkarna blir för många, då äter de ju bort för mycket växter. Och ja. De kanske ger sig på alla sorters bär och buskar. Och de här sorkar, de får ju så många ungar. Det blir fler och fler, det går fort för dem för många. Då får de inte plats och då kanske de kommer in på odlingar och äter upp. De har förstör bärbuskar och sånt ja. Där. De har förstört den här den sorts balans, jämvikt i naturen. Jaha. De har ju förstört det. Ja, just genom att ta bort rävarna. Mm. Därför att då är det inte nog många djur som äter sorkar. Så att man ska vara försiktig med att till exempel döda djur. Eller man ska också vara försiktig med att ta bort alla växter, va? Ja, visst. Därför att om man tog bort, till exempel som de gör nu, kalhyggen och sånt där. Då får ju till exempel djuren inget skydd. Därför att träd och sånt där, det skyddar ju djuren. Då har du rätt. Vi säger att sorken här lever... där det växer en massa skog. Och så säger vi att de här bladen är skog. Ja. Vi säger att det här är skog då. Så kommer... när det blåser då. Då fångar ju de här stora träden upp blåsten. Och skyddar de små växterna som är där nere och kring sorken. Och även när det regnar. Mm, kanske de mot regn, ja. Men om man då tar bort den. Kommer en skogsfångare. Ja. Tar bort allting. Då kommer det blåst och regn. Då kan det knäcka... ta av småväxterna nere, spola bort dem. Och då kan inte de här smådjuren leva där. Då måste de flytta. Ja. Fast för stora djur, som älg, kan det vara en fördel med kalhyggen. Ja, då kan det växa upp andra träd istället. Aspar och sådana som de tycker är godis. Jaha, så de får god mat. Ja, men ändå, man ska väl passa sig för det här så att man inte förstör naturen. Utan låter den här, som du talar om nu, näringskedjan vara som den ska vara. Ja. Så alla länkar finns där? Inte rubba, inte röra. Kan du förresten tänka dig varför man får skjuta så mycket älgar här? Varför rubbar inte det den här kedjan? Har du tänkt på det? Ja, det är väl det för att älgarnas naturliga fiender är borta. Björnar och sånt där och vargar som fanns förut. Men när inte de nu finns så då kan ju... Då blir det så många älgar. Ja. Och det har du ju... Ja, det fick du se igår. Vilka skador som älgarna kan göra på trän. Ja. Och blir det för mycket älgar då går de kanske på skogsplanteringar och där man odlar trän som vi ska använda sen för att kunna bygga hus och göra papper och allt möjligt. Det är därför jägarna får tillstånd varje höst och skjuta ner några älgar. För att den där naturliga balansen som du sa ska hållas. Ja. Så att älgens kanske värsta fiende, det är kanske bilen eller tåget. Eller. Mm. Det är många älgar som blir överkörda. Man ser ju vad älgarna rör sig i. De rör sig ungefär i samma typ av terräng, natur alltid. Mm. Om man tänker efter när man åker bil så är det såna här skyltar. Övergångsställe för älgar. Ja, och sen så är det älg upphör. En bit längre bort. Ja. Då vet man att där brukar älgar gå över. För de går över vägarna på speciella ställen. Så de ser likadana ut ungefär överallt. Mm. Ja, men det var nu bra. Var näringskedjan. Ja, och det är samma sak där. Snart. I akvariet. Där har du en näringskedja också. Ja, där har jag väl ingen kedja. Det är ju bara fiskar som far omkring. Jo, men det är näringskedja. Du har växter. Eller hur? Hur då näringskedja? Ja, du har växter. Ja, växter. Och så då jättesmå fiskar som lever på växterna. Eller som lever kanske på smådjur som vi inte ser. Och smådjuren lever på växter. Mm. Och... så kan det komma då, alla de där fiskarna är ju kompisar, de äter inte varann. Men det kan ju komma en större fisk och äta små fiskar.
Och så kanske en ännu större fisk och äta den där halvstora så fisken. Så kan det komma någon fågel som äter fisk. Ja, det där, den där fågeln som sitter ovanför där. Hitterst. Fiskljuset. Ja. Den kan komma ner. Vad tror du den äter? Ja, den äter fiskljus. Jag hörs ju på namnet. Den äter ljus. Nej, fisk jag säger. Ja. Den äter fisk. Ja, då kan det komma sånt. Det är också en sån där näringskedja. Jaha. Ja, just det. Det är ganska... Men du, den rostar inte den, va? Nej, näringskedjan fast när vi vattnet. Ja, bra. Men min kedja, den rostar om att jag får fortsätta med den här cykeln nu. Då fortsätter du med cykeln, så fortsätter jag med mitt. Nej, men hör på mig nu. Du kan väl lyssna på mig när jag lyssnar på dig. Jag gör något annat medan jag lyssnar. Jag ska bara ha tag på den här länken som jag har. Felande länken. Ja. Men ellers har jag förberett cykeln ganska bra, Staffan. Du har gjort det? Ja då. Jag har gjort nu förberett lite grann som tant Ria Wägner gör i tv när hon ska laga mat. Asså? Jag har satt upp här nu ramen alltså. Det är själva huvuddelen. Och sen har vi framhjulet som ska... Vad är jag nu för någonting, fram. Bengt? Ja, du är som vanligt lite vriden. Nej, men titta nu där. En hack. En hackande telegrafarbetare. Nej. Tänk efter, vad är nu? Telegrafarbetare gör väl inte så här. Hack. Nej, men du gör ju det. Ja, du men jag är någonting. Ja, telegrafarbetare, ja, just det. Hackspett skulle det vara. Hackspett, ja. Titta. Just det. Klättra trän, hacka, hackspett. Tack. Hack. Ja. Hör på mig nu, Staffan. Ja. Nu, sen så har man något som kallas för vevpartiet, där vevarna sitter. Och den är förbunden med en kedja. Men nu har jag den där länken, får se nu. Jo, men man kan ändå visa, om man nu hade en länk här, för det måste man förbinda med bakhjulet. Så att det går att nu, trampa cykeln. Vad är nu då? Ja, nu är det så styltgångare. Nybörjare på stylter. Ja, det kan man säga. Men jag är något annat, jag föreställer. Jag är vadarfågel. Jag vet. En badarfågel, jo jag vet nog vad du vill trana, komma. Trana till exempel. Ja just det, jag vet nog vad du vill komma, Staffan. Det var trana. Du behöver inte gå här och trana på stylter. Utan nu ska du titta på min cykel. Framhjul, bakhjul, nav, kedja och så en sadel att sitta på och en stång att styra med. Nu säger nav, det där blir ditt nav. Jo, nej, det blir ett namn med det där. Ja, nej, jag förstår. Jaha, det där ska väl vara någon slags kanadensisk pälsjägare. Nej, det är fel. Ja, en fågel. Ja, det är fågel. Ja, jag förstår. Det är någon... Fjällripa är det här. Fjällripa, just det, ja. Lägg märke till fötterna. Mm. Storlek 78. Försök inte nu, Staffan. Försök inte med dina fåglar. Jag förstår nog att det ska börja handla om fåglar idag, men det ska inte handla om fåglar, det ska handla om cyklar. Anka? Ja, anka. Det där är simfötter. På en anka? Nej, på... Men likadan som på en anka. Kom för att se. Kom, det är jättespännande. Det är intressant med fågelfötter. Mycket att tänka på. Jag förstod det. Ja. Vi tar det där imorgon. Ja, imorgon. Ja, jag förstod det. Imorgon en annan dag. Då tar vi det imorgon då. Ja, vi säger det. Hej då cykel. Ska anmälan för cykelfrämjandet. Här. Imorgon. Och ta emot lite fåglar här. Jag skickade dig. Väldigt mycket fåglar. Sätt bara fram dem på bordet. Ja, just det. Jag tänkte ett tag hörde du att du skulle ha de här fåglarna bara för det skulle vara snyggt här inne. Det är men... ett rikt fågelliv. Ja, jag förstod att du hade någon liten tanke bakom. Olle. Hackspettar hörde du. Ja. Många stora fåglar du har. Ja. Lite grann. Men fåglar, det vet jag hur de ser ut hörde du. Så det... Det kan vara snyggt. Jag tycker de var ganska snyggt när de stod där uppe. Ja, jag tänkte, jag har ju liksom inte bara haft dem på hyllorna här för prydnad inte. Nej, jag börjar förstå det när du klättrar i stolpar här som Du ska få se här lite grann. Först var jag hackspett. Alla fåglar har fyra tår. Jaha. Och, fyra tår? Ja, det är ju tre. Fingrar jag? De har fyra tår. Fyra. Fyra tår. Och de är lite olika då, beroende på vilken fågel det är. Och var det där du ville komma fram? Olika stora fötter. Ja, men dessutom så har de här tårna lite olika placerade. Till exempel, om man är en hackspett, och det är de här, det hade du rätt i. Om man är en hackspett, då har man fötterna så att man har två tår framåt
och ja. Två tår bakåt. Varför det då? Jo, för de sitter ju på trästammarna och ska kunna klamra sig fast. Då måste de dels hänga fast och så måste de kunna hålla emot. Ja. Då har de sina tår så. Och alla fåglar går på tå. Alltså. Ganska, det är bra, ja, ganska ja. Praktiskt, det är för hackspetten. Ja. Du skulle inte hålla sig fast. Skulle han ramla ner. Ja. Skulle inte han kunna sätta fast sin kotte där i smedjan. Okay. Så det är hackspetten. Har fötterna så. Och sen hade vi, ja, du har trana här. Ja. Som är ringmärkt. Ja, just det. Ja. Där uppe. Han är lite förkyld. Men om du tittar på tranans ben. Ja, så det. Ser du att den har långa ben. Precis som jag gick på stylter och var en vadarfågel. Och det är för att den ska sjunka så djupt ner då? De går ju på stället, ja, den går ju där det är lite dyigt och mjukt där de kan sjunka ner. Och så spretar de med tårna då ut sådär. För... Och för att inte sjunka ner till hit så har de långa ben. Jaha. Då når de ner mycket bättre. Ja, men det var vadarfåglarna. Det var vadarfåglarna. Och sen hade jag snöskor. Det var det du menar med stylterna då? Ja, och sen hade jag snöskor och då sa jag vad då? Ja, då sa jag att det var någon fjällripa eller snöripa. Ja, ripa. Om du tittar på fötterna på en fjällripa så ser du att den har... Söta fötter tycker jag. En hårig. Är de hårig? Ja. Ja, det är de faktiskt. Ja. Vad ska det vara bra till? Det är för att det inte ska sjunka ner genom snön. Precis som skogsarbetare som jobbar i djupsnö. De går ju mellan träden med snöskor för att inte sjunka ner så mycket. Ja, just det. Du sa ju det. Ja. Snöskorna där. Ja. Det kan du se. Det är liksom någon tanke bakom allting. Det är en massa mening i naturen. Vad praktiskt ordnat, Staffan. Ja. Meningen med föreningen. Ja. Nej, meningen med naturen. Ja. Och så hade vi då simfötterna. Och då kan du se på anden här. De har som likadant. En hud mellan tårna. Ja. Simhud. Tre tår fram och så har den då lite grann bak här. Ja, men det var lite. Och så har den en särskild ställning då så han ska kunna simma fort. Ja. De har ju fötterna. De här har ju benen ganska långt bak. Ganska långt bak här. Därför det ska bli som en propeller. Ja. Ja. Kunna... Båten har ju propellerna längst bak. Ja. De har det, ja. Och när vi simmar har vi benen längst ner. Då. Mm. Det är för att det ska gå fortast då. Mm. Så är det. Det är en... Har du inga fler ben? Jo då. Ja, ganska roligt det här med ben och fötter. Vi kan titta på en vanlig liten domherre. Om det går att se. Vad har han för sort? Han är ganska, där är ganska vanligt. Där kan man se... Att den har tre tår framåt och så har den då på baksidan här har den en tå. Jaha. Så den kan hålla fast sig. Och så kan man se också på en sån här domherre att den har kort hals. Ser du det? Ja. Och det är för att den ska kunna... De här hänger ju ibland upp och ner och äter för att komma åt ordentligt. Mm. Och har man lång hals är det lite jobbigt. Har man kort hals är det mindre jobbigt. Mm. Och så känner man gärna på att han är röd här. Mm. Springarna fram, det är en domherre. Ja. Har du tänkt på en sak förresten? När man springer fort. Du, jag tänker så mycket. Så ja. När du springer fort, hur springer du då? Ja, då springer jag liksom framdelen av foten, va? Ja. Jag sätter ner framdelen så här. Man springer på tå. Ja. Det ser man också. Kan man säga. Här har jag en spiksko. Det är sån här man har när man tävlar och springer. Mm. Du ser, då har man bara spikar här. För den här delen, den är inte nere i backen just någonting. Nej. Så nu tänkte du visa en fågel med spikskor? Inte riktigt, men man kan se på en fågel att den springer bra. Jaha. Om man tittar på tårna. Får se då. Ja, du ska få se det. Spikskor, det här ser jag. All right, då tar jag fram den här fågeln. Det är nämligen en sån. Vad tror du den heter? Ja, vad ska den där heta för något? Jungfru Margareta. Ja. Nej, det är en rapphöna. En rapphöna, ja. Om du tittar noga på... Så den är rapp då? Ja, den är rapp och springer. Ja. Men titta där får du se. På tårna. Mm. Den har en... Så den ska gripa bra där. Ja, framåt. Men du ser den där som är bak. Den är lite... Den är nästan ingenting att ha. Just... Varför det då? Ja, för den springer. Den behöver inte den. Den behöver bara de här tre fram för att kunna springa. Fort. Därför den är så liten och de där... Titta. Det är som spiken i spikskorna där. Ja. Det är förnuligt, Staffan, på att visa grejer så tycker jag. Ja. Och en annan. Fler fötter? Fler fötter. Ja. Här hade jag någon liten. Där är en tornsvala. Ja, den har... Ja. Du, den har alla fyra riktade framåt, va? Jo, den här kan inte gå. Kan inte gå? Nej, då ramlar någon kull.
Då blir den tagen av polisen. Nej, men den kan inte gå, utan den måste alltid starta ifrån en höjd så här. Den måste sitta på någonting och flyga iväg. Och de här har ju långa vingar som du ser. Då är de jättebra att flyga. Du, jag har hört någon som säger att en tornsvala till och med kan flyga och sova. Ja. Kan du det? Nej. Kan jag. Jag flög till Råda sist och såg jag nästan hela vägen. Gjorde du? Ja. Bra gjort. Kunde du äta i sömnen? Nej. Du talade i sömnen, kunde du? Ja. Ja. Ja, det var en tornsvala. Alla fyra tår fram. Ja, men vad praktiskt. Det är ju som sagt, vad tur för alla fåglar att de har fått rätta fötter. Ja, och det är jättetur. Tänk om de skulle ha fått nu en sån här... Fel fot. Ja. Fel fot. Har fått en kofot istället. Då tog de sig in lite överallt. Eller en klöv. Ja. Någon kvar. Jo, här har vi. Den här. Det här är en tjusig... Oj, vilken tjusig fågel. Det är en fasan. Oj. Det är en fasan. Och om du tittar här. Dels så har den väldigt kraftiga tår framåt här. Tre stycken. Det är för att den ska kunna gräva i backen och så. Ja. Och så har den en tår bakåt. Och så har den dessutom... Ja, det där ser ut som en liten pigg, va? Ja. Det där menar du? Kallas för en sporre. Det där. Det blir smutsig, du, utav cykelkedjan. Ja. Näringskedjan är mycket renare. Ja, men du. Den här... Sporre, det har det talats om till då? Ja. Är det bara för syns skull det, eller det för att... Man använder ju, du ser här Bengt, man använder ju sporrar när man rider. Mm. För att sätta fart på hästen, tror jag. Jag rider inte, men de har såna här på fötterna och så. Mm. Så här. Och då sätter den fart. Det gör man. Men... Ja. Men de här, som fasanerna, de använder sin sporre för att slåss. Slåss? Ja. Kan de slåss med benen sådär? Ja, visst. Fåglar slåss, vet du. Varför slåss de då? Ja, de slåss om tjejer. Fågeltjejer. Är det en fågeltjej det där nu som är till vänster? Den lilla där. Jaha. Så kom killen här nu. Hör du? Nu gör han sig kaxig. Går han runt omkring där. Hon blir nästan skraj hon då, far iväg. Det här håller de på med på våren som du ser, för det är lite snö kvar i skogen. Sen går han runt och gör sig märkvärdig. Och då låtsas som ingenting då, de där fågeltjejerna. Nu väntar de bara, det är liksom för att skrämma bort om det kommer någon annan. Likadan, kaxig tupp. Men du, det är två tjejer. Ja då. Det är lite onödigt tycker jag. Ja. Ja, men de är kaxiga. Ja, ser du här på det då. Men då ser du det i alla fall. Har du sett det nu då, att de ja, men, att de slåss de här? Är du nöjd då? Nej, men de så slåss väl inte? Nej, men, men om det kommer någon som... Om det kommer en likadan fågel, blir det slags tjäderkille. Ja, visst. Då slåss de där två, ja. Bra! Ja. Så där, det såg jag, han gick av fjädra sen, den killen. Och, för fågeltjejen då, som du sa. Ja. Och så... Det var bra. Ja. Det var en del om fötter det. Ja. Och nu? Ja, jag har tagit fram lite andra grejer. Det blir en del om cykel. Nej, jag har tagit fram lite andra grejer. Jag tänkte att vi skulle prata om näbbar istället. Näbbar? Näbbar och klor. Ja. Nej, men fötter näbbar. Fast tvärtom. Och fågelmat. En kul tävling. Eller tävling, men något prov. Vi har de här sakerna framme. Så tar vi fram... Vad är det jäkta, Staffan? Vi ska fram, här har jag. Nu ska vi se. Här har vi strömming. Ja. Ser du inte ner nu så här? Det räcker väl med en strömming. Ja, okej. Okay, en strömming då. Och så har vi lite havre. Vad var det här för geggamoja då? Detalj. Talj. En detalj. En detaljutrustning. Mm. Nu har vi lite olika fågelmat. Och så har vi lite grej. Nu ska jag fråga dig så här. Titta noga nu. Om jag tar fram en fågel. Ja, det där är en strömming. Och det här är en hov. Och det här är... Så då tar vi bort domherren min. Domherren? Ja, det spelar ingen roll. Ska du ha den? Ja, det hade varit bra om jag hade haft den. Då kan du få den. Ja. Jag kan... tänkte. Ja. Ska du ha mer också? Varsågod, domherren. Ja, det kan vi. Ja, ska du ha mer? Nej, det är bra. Jag har här några stycken. Om jag tar upp den här fågeln först. Den har en lång och spetsig näbb, delvis röd. Strandskata heter den.
Strandsgata. Ja. För den som inte har färg nu så kan jag tala om att den är röd nu, för att det är hit och där blir den gul. Och... Men titta på näbben. Kan du hitta någonting i burken jag tagit fram som påminner om den där i användningsområdet som går att använda likadant? Finns det? Ja. De här, de går omkring där det är, den här också ganska långa ben. Den går också omkring och vadar där det är lite vatten och där man kan sjunka ner. Och så stoppar den ner, stoppar den ner näbben och så plockar den upp små djur så här. Just det, ser ju lite grann. Ser det Staffan, precis som den här näbben. Man håller den så här. Och så går han så där då. Då vet man att hur den använder sin och vad den äter. Små. Ja. Strandskata. Han äter små djur och små saker. Och så har vi domherren då. Det sa jag ju förut, den har kort hals för att kunna hänga upp och ner och äta. Men om du tar och tittar på näbben på den här. Titta noga på näbben. Ja, den är lite kraftig. Och kort. Det verkar som den skulle kunna mala sönder saker och ting innan den. Jo, den äter ju frön och sånt. Ja. Och det är ofta ett skal då sen ska bända upp och krossa med sin näbb. Sån här mat, Staffan, va? Jaha, ja, det äter den ibland. Man brukar ju ha ut såna här kärvar. Så tar han ett kord så här, så sätter den i munnen. Man sätter ut såna här kärvar till julen hos fåglarna när det är kärvar för fåglarna. Ja. Det blir ont om mat. När det blir kärvare klimat. Ja. Då tar man kärvar, ja. Mm. Men får se nu vad det är. Det där är morteln, ja. Morteln. Då har vi den. Vi ser vad vi har lärt oss mycket av fåglarna. Oh, ganska finurligt det här höll ju. Pinsetten till den fågeln, lägg den. Pinsetten till den fågeln, ja. Om vi då skulle ta, vi kan ta den här, svalan. Mm. Den flyger omkring som vi sa förut, ja. Högt upp i luften och där fångar han väl... Du ser, det är så liten mun nu. Men när den här gapar, då blir det stor, då blir den som en... Ja, som en hov. Hov, ja, just det. Och då kan den sila bort luft, det lever den ju inte på. Ingen människa eller fågel eller djur lever av luft. Nej, alena. Endast. Men då har den här framför sig så fångar den in i sin hov och äter upp. Hov, svala. Vad har vi mer då? Kan det är husbehov. Ja, det är husbehov har den det. Här. Ha, den där, har du tänkt på hur där en and? Mm. Har du tänkt på hur en and bär sig åt när den äter? Jag har ju varit i dammar och sett dem simma omkring och så tar de små växtdelar eller bundbitar som man kastar ut och låter det så. Åker det med en massa vatten. Om de skulle få i sig allt vatten som de så då skulle de ju inte behöva då. Skulle de sjunka. Som en sten. De skulle bli vattenskadade i magen. Därför så silar de ut. Genom de här hålen åker vattnet ut, va? Nej, nej, det silar här inne i. Vad är de här hålen till då? Andas. Jaha. Sil. Ja. För då fastnar ju det som går att äta, bullskivor och gräs och så, men vattnet rinner ut igen. Visst? Ja. För oss fastnar tebladen, men själva vattnet rinner. Men för de här så fastnar... Kan han sila ifrån vattnet då, så att han får bara föda hackspetten i magen. Hackspetten, den sitter ju som vi sa och hackar där. Och den, förutom frön så vill väl den ha lite mask och sånt där. Sitter den långt in. Då måste in. Den bända sig in i trä. Ja, Staffan, jag vet. Stämjärn. Ja. Bände sig den där näbben in i. Ja, jo, precis så ja. Ja, det var den. Stämjärn. Vad har vi kvar? Ja där, vi kan ta lite... den här kan vi ta. En skrake, stor skrake. Titta på den här, får du se. Du ser på fötterna att det är en fågel som simmar omkring. Mm. Den har simhud mellan tårna. Det där kanske är en fiskare, va? Ja. Han tar lite fisk. Titta noga på näbben får du se där att den har en massa små som hullingar. Hullingar? Ja, och så är det en krok längst fram här. Vad hullingar då? Ja, det är såna här små taggar, kallas för hullingar. Jaha. För att, och det är för att hålla fast vad då tror du? Som finns här på bordet. Ja, jag undrar, jag kan inte Staffan. Säg du som vet. Ja, havre. Nej, det är fisk. Och då vet jag. Den hugger fast så här. Kommer och ser en gaffel. Ta en så här
Så att man kan säga att han har som en gaffel till näbb. För då fastnar det på de där hullingarna som du sa, fastnar fisken omkring. Så. De här är ganska bra att dyka förresten. De här kan dyka 2 meter djupt. Medan änderna, de här, de dyker bara 1-1,5 meter. Så den här fågeln dyker mer än den. Jaha, det är därför att den här ska få tag på såna här fiskar som lever djupare i vattnet. Vet att en del fåglar har de hittat ända nere på 50 meters djup. 50 meters djup? Ja. Då har så de drunknat då. Ja, de har fastnat i någon nät. Men de kan dyka så djup. Men de här fåglarna man ser som tärnor som man kan se efter en båt. Mm. Och så vroom, dyker de rätt ner i vattnet. De kommer bara ner en sån här bit, för de är så lätta. Det är därför de måste ha sån fart för att komma ner. Så flyger de högt upp i luften och så... Ja. Därför då är väl kroppen där... formad därefter så att de kan... Ska du ha den här eller kan vi lägga... Nej, tack, ja, vi lägger den hit bort. Om du tittar på den där stora fågeln som sitter där uppe. Den här detaljen då, va? Taljen? Ja, det äter allihop. Jaha. Och kam förresten. Men inte jag. Alla fåglar använder näbben som kam. Hålla sig snygg så här och börja upp och plocka löss. Men du använder sällan kam, va? Ja, men jag är ingen fågel. Ta en titt på den där stora där. Ja, ser du? Det är en... Det är en fiskljuse, det är en rovfågel. Sen har kraftig näbb och så har den kraftiga klor för att kunna hålla i ordentligt. Och alla rovfåglar har sån där näbb för att... Oh. Den griper tag om fiskar. Den kan ta stora fiskar, den där. Ja. Det går alltså att titta på bena och på fötterna och på näbben. Hur fåglarna lever. Ja, vad de äter för någonting. Ja. Sen kan vi se var de bor och ägg och sånt där, men det behöver vi inte gå in på nu. Nej. Nu har jag berättat om mina fåglar. Ja, bra. Hör du, nu. Nu är morgondagen min nu. Va? Om du har koll på alla dina grejer. Så det kan du skriva upp, Staffan, att till imorgon varenda grej. Ska jag ha koll på varenda detalj. Ja, jag lovar det. Ja. Och jag ska sitta alldeles lugnt och du ska få börja och jag ska inte säga någonting. Hä? Och du lovar det säkert? Ja, det handlar om, imorgon handlar om cykeln. Varenda sak ska jag ha på sin plats imorgon. Och då ska du få höra om cykel. Tack ska du ha, Staffan. Du är bussig. Ja. Jag förstod att... Jag håller vad jag lovar. Till sist så skulle du kolla. Bra. Det kan vara kul för dig att plocka ihop cykeln och så du kan... Ja, då kommer en bil. Ja, du, jag har inte... Jag som sagt var till imorgon, Staffan. Så ska du få se att alla grejer ska vara på sin plats. Och då ska du få höra. Ja. På en demonstration. Hur man med enkla medel och lite händighet lagar en cykel. Jag förstår det. Om det är bra.